Hej Boost, hör du Stefanie, vi har äntligen två integrationsdagar över. Hur känns det? Det känns som en jättestor lättnad. Det känns som att allt har gått jättebra i år. Vi har inte haft så mycket tekniskt strul som vi har märkt av själva i alla fall, vilket alltid är en fördel. Och vi har liksom, alla talare har varit på plats, utom de som förstås har varit på distans eftersom vi fortfarande lever i coronatider. Men det är alltid en jättestor lättnad när de här dagarna är över och man får ge sig själv en liten klapp på axeln. Det tycker jag vi alla får göra idag. Och sen hade vi nog jätteintressanta diskussioner, alltså både i workshopparna, i paneldiskussionen och de här föreläsarna som hämtar in igen liksom nya reflektioner och tankegångar också för en själv. Har du något speciellt sådant som du tänker extra mycket på? Så här som arrangör så hinner man ju inte alltid lyssna så mycket på det som nu sägs i programmet, men det som jag tog med mig kanske mest är från min egen workshop där jag också själv talar. Men det som jag tog med mig är just den här tanken på att vi alla, tvåvägsintegration handlar om att vi alla gör det tillsammans, och här behövs från alla samhällsnivåer deltagare i integrationen. Och det är det här som är så oerhört viktigt, för ofta är det fortfarande en ganska kvinnlig bransch, vilket det behövs också manliga förebilder när vi tänker integration. Och fortfarande är det kanske en viss, inte att man kan ta om samhällsklass, men det syns ändå en viss sån här som arbetar med integrationsfrågor. Och vi måste få det här bredare för att få integrationen att lyckas. Sen tycker jag också att det som Jasmin tog upp, vad jag hann lyssna, var jätteintressant. Jag tycker om henne, eller det, jag kan inte säga att jag tycker om det, kanske mer skrämmande att se hur utbredd den här strukturella rasismen är, när hon tar upp exempel som godispåsar som inte för allt för länge sedan har liksom förändrats, brunbärskyssar och liknande exempel. Att här får vi nog se oss själva i spegeln och börja fundera på de här frågorna på ett helt annat vis. Ja, jag tycker liksom samma sak, att bli och fundera just, jag tyckte det var jättefint att hon tog upp det här med liksom problematiken i svensk Finland, och att det inte, och det vet vi ju i och för sig att det är inte helt så där enkelt att tänka att när man integreras på svenska så är det på något sätt bättre eller lättare för den liksom nyanlända, och just det här med att det är färre resurser och vad är egentligen den där sakkunskapen i svensk Finland och så vidare i vissa frågor. Och där tänker jag att det är någonting som det var liksom en sån, kanske inte vet jag, ögonöppnare på det viset, men vi kanske behöver börja titta lite mer kritiskt på det vad vi själva gör. Och det hoppas jag ju själv när vi nu under det här året också tidigare har haft kartläggning av forskning, och vi har pratat med Migrationscentrets eventuella uppgift i framtiden och sånt här, att titta just på det här med på den finlandssvenska integrationen och vilka strukturer som där finns och vad finns där kanske för hinder för en bra inkludering och vad fungerar och vad fungerar inte. Ja. Så jag tänker att här är någonting som jag åtminstone så där på Bildningsalliansen tänker att vi kan jobba vidare kring. Det här tycker jag är en oerhört viktig fråga också, med tanke på om man enligt det integrationspolitiska programmet ska vi nu börja kanske integrera mera på svenska. Och då är det här någonting som jag tror vi alla behöver fundera på, för integration handlar ju om samarbete. Och vi är få aktörer i svensk Finland och vi måste alla samarbeta för att få en bra integrationstig på svenska i Finland. Och jag tror faktiskt att det här är någonting som vi alla måste fundera på och ta till oss i den här diskussionen. Absolut. Också vi liksom som ordnar de här dagarna. Att vad har vi för liksom perspektiv när vi ordnar det här. Sen tänker jag, det där var ju egentligen roligt att höra det där som Navid hade igår också. Att hej, att kanske allting ändå börjar från det där hej. Att vi säger hej åt varandra och att vi vågar stiga ut ur våra lådor och mötas i korridorerna. Så att den där ömsesidiga integrationen kanske är så. Så vi kanske behöver börja hälsa på varandra lite mer och vara intresserade av hur vi mår och vad som händer i varandras liv. Jag tror inte det skulle skada oss finländare heller att börja hälsa lite mer på varandra. Och det här är också, som du säger, en viktig del av integrationen, att bli mer öppen. Och sen förstås, vi får ju snart igen börja fundera att ska vi ordna integrationsdagar i nästa år och vad tänker vi oss för teman. Och på något sätt så,
så fastnar jag ju lite för det här med att tänk om vi någon gång skulle kunna göra så att vi skulle bara lyfta fram det positiva som händer inom integrationen. Så vad tycker du, Stefanie, om det? Jag tycker det här låter som en jättebra idé. För jag menar, vi ser ofta på det negativa, vi diskuterar utmaningar, men samtidigt vet vi att det finns mycket positivt också med integration på svenska i Finland. Och det här glömmer vi kanske ibland till och med bort. Mm. Och det är liksom, jag tror också att folk behöver få en liten uppmuntran ibland att hej, att vi gör kanske faktiskt ett bra jobb också, att det lyckas. Mm. Åtminstone ibland. Mm. Så det här är nog verkligen en viktig fråga att lyfta upp. Och jag tycker det som positivitet, det behövs ju överhuvudtaget mera i dagens samhälle, ett positivt tankesätt och en positiv anda. Så jag tycker absolut det skulle ligga rätt i tiden när vi har överlevt en pandemi och kanske samhället börjar öppna sig. Vi kanske till och med kan träffas fysiskt nästa år. Så tycker jag att det är positivt. Tanke och ett positivt tema är precis just vad vi behöver. Ja, no, men vi kan kanske andas några veckor här emellan och liksom lite koppla av och sen får vi väl ta itu med att fundera kring nästa år igen så småningom. Så kanske vi lite håller fast vid det här med positivitet då. Det tycker jag absolut, och jag tycker absolut att vi ska ta med oss positiviteten som har funnits under de här dagarna, åtminstone några veckor framåt. Absolut. Och sen som sagt får vi börja fundera på nästa år och hur vi vill ha det då. Hur vi ser på saker och ting då. Var världen finns och överhuvudtaget nästa år. Det är ju också en fråga. Ja. Okej, okay. Så vi får vara nöjda. Jag tror det. Ja, jag tycker det. Vi får vara nöjda både med oss själva och sen också förstås med publiken som har varit med. Som har varit aktiv det här året. Det måste man säga att det är en utmaning att vara aktiv också via distans. Och det var ju roligt att jag tycker själv att publiken var mer aktiv i år än förra året. Och det tycker jag var jätteroligt. Ja. Tack.